Hej, Pelle Falk heter jag. Jobbar i Upplands Väsby och på Väsby Lärlab. Och jag är här med... Amanda Irin heter jag. Jobbar på Spargrisen. Och är en av deltagarna i Lärlabbet. Just det. Fokus i år i Lärlabbet har ju varit utemiljö. Och titta på just det här med interaktivitet och interaktion. Hur kan vi jobba med utemiljön i förskolan? Där du har varit en av deltagarna. Mm. Och anledningen till att vi sitter här just nu, det är ju att du har börjat plugga. Ja. Nu ska jag läsa till förskollärare. Du ska läsa till förskollärare? Ja. Och jag kände bara sådär just om att det vore fantastiskt kul att bara få liksom en rapport. Hur det har gått. För det har varit... spännande grejer, vilket vi kommer få se. Så att jag känner bara att det blir liksom, vi fångar det här på något sätt. Och sen titta lite på lite av de processer som vi har varit inne i. Om det går att avspegla på något sätt i ditt projekt. Då. Mm. Kan du bara lite kort beskriva vad det är du har pysslat med? Jag har jobbat med en idé om mekanik, kan man säga. Jag fick en idé när jag såg framför mig kugghjul som, med möjlighet att bygga ihop dem till någon slags uppfinning. Mm. Blev inspirerad från Betsson och Findus. Och det spelet som vi har spelat med barnen tidigare. Mm. Där man just bygger ihop uppfinningar. Mm. Du måste ju visa. Du kan ju visa den färdiga. Ja. Eller den senaste versionen, kan vi säga. Här är den senaste versionen. Och kan du bara, för säkerhets skull, vi håller upp den lite så. Vad är det vi ser? Här ser vi då kugghjulen som är tillverkade med hjälp av 3D-printing. De sitter på en tavla. Med, här på tavlan så finns det då en krets, det finns en diod och det finns ett batteri. Och tanken är ju då att kretsen är lämnad öppen i hörnet här och ska slutas med hjälp av ett av kugghjulen då, så att när det kommer snurrar in i rätt position så sluts kretsen och lampan ska tändas. Så barnen kommer fram till det här med en uppsättning kugghjul och ska pyssla ihop det enligt Petson och Findus modellen. Och så vrider den på rätt sätt så ska lampan tändas då. Exakt. Ja. Det är ju jättespännande. Ja. Och någonting som faktiskt då är tänkt att fungera i en utemiljö. Utomhus. Saker som man kan sätta på stugorna. Förvarings, ja, förråd och motsvarande. Jag såg ju framför mig en hel vägg. På, ja, säg cykelförrådets gavel med kanske plats för flera uppfinningar med olika funktioner. Så. Mm. Men det här är ju mitt test av idén. Härligt. Men det här är ju senaste versionen. Och det är ju därför det här är så kul då. Kan vi få se den första versionen? Ja, den, alltså... Den första versionen är ju egentligen en sån här. Ja. Krets på papper. Och det här var ju egentligen min första skiss. Och då tänkte jag ju på, i den här kretsen så är jag ju tanken att man ska göra en flärp här med. Då är det ju batteri och koppartejp och diod. Kretsen är öppen här och så är det en liten flärp som man kan vika över. Men där tänkte jag ju då istället att kugghjulen sluter kretsen. Så det här är egentligen min första skiss. Så. Och det här kommer ju från makespace.com, paper circuits. Det finns massor av olika. Ja, jag kan infoga det i kommentarsfältet för de som är intresserade. Men det var ju här idén föddes. Ja. Vi kan ju på något sätt spåra likheten här med koppar. Precis, för i början så var jag inte säker på vilken effekt skulle den här uppfinningen ha. Skulle den... Sitta ner. Okay. Skulle den spela upp ett ljud eller skulle det, vad skulle hända? Men här föddes ju då tanken till den där lampan. Ja. Och hur man skulle kunna få det att hända. Så, version 1.
har vi här. Och den förverkligades, eller ja, testades på kartong så här. Mm. Med aluminiumtejp, för det hade vi på förskolan. En diod och här flärpen. Ja, just det. Ja. Så att då hade jag ett batteri här på. Och flärpen viks över kretsen sluts. Ja, det är ju motsvarande. Ja. Exakt den här. Mm. Men lampan tändes inte. Nej. Så det gick ju inte så bra det här testet. Nej. Och då kom vi ju fram till att tejpen här hade inte så bra ledningsförmåga. Klistret i tejpen leder inte ström. Ja. Vilket gjorde att jag tror att det var här. Det, i videodens ben helt enkelt så var det som inte. Som det brast. Ja. Ja. Det slöt inte tätt. Så det innebar att du tog det här vidare? Yes. Vid nästa workshop på lärlabbet så testade vi att istället använda ståltråd. Ja. Jag fick löda för första gången. Och sen nu batteriet satt här. Ståltråd gick hela vägen runt och sen så var det ju då en brytare av 2 gem. Yeah. Och det funkade. Mm. Mm. Ja, jublet hördes ut på gatan säkert när den röda lampan började lysa. Och där testade vi på något sätt i liksom, att funkar det här med att leda ström och att jobba med andra material. Så. Och där kunde vi också konstatera eller att aluminiumtejpen var inte så bra att jobba med. Mm. Det funkade bättre med ett annat material. Mm. Men sen så tänkte jag ju de färdiga, när kugghjulen skulle in så tänkte jag att då blir det ju problem med att ha en ståltråd bakom, för att jag tänkte att då kommer ju kugghjulen liksom wobbla. Mm. Och hur blir det då i uppfinningens funktion? Kommer den snurra? Mm. Så därför så vill jag testa en annan tejp och då kom då testet med koppartejp. Mm. För det finns också koppartejp som har olika typer av klister, men vi köpte in en som har konduktiv klister. Mm. Och det var mycket lättare att jobba med än aluminiumtejpen och den är ju slät liksom, eller mera slät än ståltråd. Det här har ju varit extremt spännande att följa. Väldigt roligt att jobba med också. Ja. Det är ju liksom just framförallt hur du har arbetat fram de olika versionerna. I labbet så jobbar vi ju med liksom en användarcentrerad designprocess som ser ut så här. En kontakt till mig, Mia Kormodin, som har designat den då åt oss, men just att det utgår ifrån ett behov eller ett problem, man har en observation och i det så börjar man liksom idégenerera, bara plocka fram idéer på hur man skulle kunna lösa det här, och snabbt där så går det från idégenerering till att faktiskt börja testa, alltså att man skapar en typ av prototyp som du faktiskt prövar. Och utifrån det testet så går du vidare liksom i ett antal versioner eller iterationer. Nya observationer, ny utveckling och så vidare. Och därför har det varit så spännande. Och även om det är så att vi inte har använt de här orden alltid, så är det precis det som har hänt här. Mm. Med en mängd av versioner nu då. Ja, även den här har vi ju testat olika. Till exempel hur batterihållaren behöver sitta för att, ja, för att den ska sitta fast ordentligt. Ja, precis. när vi har beskrivit den här processen, vad känner du nu när du liksom tittar på en sån här process?
Hur har den, vad har den hjälpt till med? Kan den ha bidragit med, och vad kan vara problematiskt med den? Att det är ju alltid en väg framåt. Jag har stött på många problem. Och jag har slitit mitt hår och jag har gråtit. Men det har ju alltid varit en okej, vad är det som inte funkar? Och hur löser vi det? Hur gör vi nästa prototyp bättre? Ja. Precis, för där har jag verkligen drillat, känner jag, tjatat om att hitta vad är det minsta möjliga test vi kan göra. Och ni började ofta med så här storslagna produkter. Ni skulle göra om hela utegårdar och så vidare, bygga hela väggar eller som din så här upplevelsepark. Men bara det här exemplet med kugghjul tycker jag är intressant. För det här är ju 3D-printat med printrarna på vårt makerspace. Vad händer med de här? För när du börjar prata kuggar så kör du fast direkt i problem. Ja, redan när vi formulerade idén så såg jag ju framför mig kugghjul. Men på en gång så kände jag att fast det här kommer ju aldrig gå. För jag har inga kugghjul, och var ska jag få tag på kugghjul? Jag började tänka, kan jag få tag på dem genom återbruk någonstans? Det måste ju finnas någon slags industri eller företag där man kan få dem. Men då kommer de ju vara förorenade, då får jag inte använda dem i verksamheten. Ja. I och med att det ska vara giftfri. Precis. Förskola. Ja. Det går inte, var min spontana. Liksom. Där var väggen på en gång. Nej, får förkasta den här idén. Och jag vände mig till dig och liksom, jag vill göra det här men det går ju inte. Och du bara, jaha, vi får tillverka. Jag var ju för sig inte helt klar på, kan jag säga, jag var inte riktigt helt klar på hur vi skulle tillverka. Men det här bollade vi fram tillsammans när jag började tänka på just detta. Men det finns ett antal sajter, Thingiverse och så vidare, som faktiskt har en mängd utav förslag på design. Av en mängd av olika saker. Kan du kolla på kugghjul där? Och du har ju verkligen gått loss. Jag har gjort det. Och hitta en mängd av olika liksom, kugghjul. Och vi märkte just att... Det här tror jag är den fjärde modellen av kugghjul också som vi har testat. Ja, men alla så passar ju inte ihop. Nej. Och även om det är så att vi har möjlighet att designa om och så vidare, så var det inte riktigt det som var syftet med det här projektet. Utan vi vill ju komma vidare och bygga och låta barn bygga. Kanske inte hålla på att gräva så mycket i själva designen på kugghjulen. Så. Nej. Men där kom vi ju snabbt vidare. Så vi har också ett sånt här problem som vi löste på vägen. Då. Och det här är ju en effekt. Senast idag när vi visade upp det här så hände någonting här på förskolan Skogstungen där vi är idag. För du visade upp det här för kollegor. Ja. Som genast gick igång, och just det där att öppna dörrarna, att det behöver inte ta stopp vid en idé, utan det är möjligt. Ja, för deras tanke var ju, oj, vad kostar de här? Har vi råd? Det var ju min spontana tanke också, för jag googlade lite, för att det går att köpa kugghjul, men antingen är de pyttesmå. Eller jättedyra. Och där kände jag också, då kommer det inte gå. Ja, för det här är ju bra på en småbarnsavdelning. Stabila grejer. Tillräckligt stora också för att barnen ska kunna, ja, men det här taktila också, kunna hålla i det och känna. Och, och testa för att montera till exempel. Ja, stort tack. Tack själv, det var jätteroligt. Fruktansvärt roligt. Och vi lovar återkomma när den här är på plats, så att ni kommer kunna se barnen i interaktion med den då. Så, tack så mycket. Tack så mycket.